föredragningslistan. Punkt 13-14. Debatt med anledning av interpellationssvar. Kammaren övergår nu till att debattera statsrådens svar på ledamöternas interpellationer. Och först börjar vi med svaret från näringsminister Ibrahim Baylan, Socialdemokraterna, på interpellation 396. Företagens tilltro till rättsstaten av Hannes Hervjö, Centerpartiet. Och där tar Linda Modig, Centerpartiet, svaret. Varsågod, ministern. Man får inte lägga munskydd där. Och inte där. I fickan. Eller släng. Tack för det, fru talman. Det gäller att vara noggrann i dessa eländiga tider när det gäller just corona och smittrisken. Fru talman, Hannes Hervjö har frågat mig vilket samarbete som finns mellan Näringsdepartementet och Justitiedepartementet för att öka tilltron till rättsstaten hos landets företagare. Han har även frågat om regeringen avser att vidta ytterligare insatser för att stärka företagens tilltro till rättsstaten samt om regeringen ser behov av ytterligare insatser för att stärka förutsättningarna för att Sverige ska ha en stark marknadsekonomi. Målet för näringspolitiken är ju att stärka den svenska konkurrenskraften och skapa förutsättningar för fler jobb i växande företag genom väl fungerande marknader med goda ramvillkor. Regeringen ser företagens tilltro till rättsstaten som en viktig förutsättning för att uppnå dessa mål. Såväl regeringens kollegiala beslutsfattande som de beredningsprocesser som föregår besluten säkerställer att samarbete mellan såväl Justitiedepartementet och Näringsdepartementet som andra departement som berörs av frågan. Regeringen har vidtagit ett antal åtgärder för att stärka företagens tilltro till rättsstaten. Exempelvis har arbetet mot arbetslivskriminalitet prioriterats för att det inte ska löna sig att bryta mot regelverk för att skaffa sig fördelar på marknaden. Regeringen arbetar även vidare med det nationella brottsförebyggande programmet Tillsammans mot brott och satsar på unik utbyggnad av svensk polis. Fru talman, sedan starten på polistillväxten har antalet polisanställda ökat med fler än 5 000 personer. Det innebär att vi har kommit mer än halvvägs mot målet att bygga ut myndigheten med 10 000 anställda mellan 2016 och 2024. Under år 2020 har antalet poliser ökat i samtliga polisregioner. Fru talman, det har aldrig tidigare funnits så många poliser i Sverige som det fanns vid årsskiftet. Fler kollegor kommer att göra polisyrket mer säkert och öka effektiviteten i brottsbekämpningen. Därtill har även Åklagarmyndigheten och Kriminalvården fått ökade resurser. Fru talman, Sveriges konkurrenskraft och ekonomins funktionssätt påverkas av ett antal faktorer där regeringen arbetar aktivt med insatser på många olika områden. Ett område i arbetet med att förbättra företagens ramvillkor är insatser som syftar till att förenkla för företagen och regeringen avser som tidigare aviserats att i närtid återkomma med nya förenklingspolitiska mål. Sveriges företagare kan känna sig trygga med att regeringen verkar för hållbar tillväxt och förutsättningar för fler jobb i växande företag, bland annat genom insatser för att värna tilltron till rättsstaten. Tack, fru talman. Tack så mycket. Och till debatten har även Thomas Morell, Sverigedemokraterna, anmält sig. Och vi börjar med Linda Modig. Varsågod. Tack, fru talman. Jag tackar också näringsministern för svaret. Min före detta kollega Hannes Hervjös frågor i interpellationen till näringsministern belyste tre viktiga aspekter av företagens tilltro till rättsstaten.
Näringsministern har redogjort för och gett några exempel på hur regeringen arbetar för att säkerställa detta. När man tittar på bakgrunden till interpellationen och forskarna Niklas Berggrens och Andreas Bergs slutsatser om Sveriges ras på Economic Freedom of the World Index från plats 19 år 2015 till plats 46 år 2018, så ser man att rättssystemets kvalitet och graden av regleringar av näringslivet som de största minskningarna sker inom. Skrapar man ytterligare lite grann på det som benämns som rättsstatens kvalitet, så beror det i sin tur på variabler som polisens pålitlighet och hur ingångna avtal upprätthålls rättsligt. Gör man motsvarande studie av ökade regleringar avses dels återinförd värnplikt, dels ökad regleringsbörda för företagen. Forskarna påpekar att just sambandet mellan ekonomisk frihet och tillväxt är det just rättsstatens kvalitet som verkar spela störst roll för att främja en god ekonomisk utveckling. Fru talman, Sverige är ett land med högt internationellt anseende när det kommer till att vara en modern välfärdsstat med världsledande ledarskap på klimatomställningsområdet, med respekt för mänskliga fri- och rättigheter och rättsstaten. Men inget är som bekant så bra att det inte kan bli bättre. För att Sverige ska fortsätta vara ett land där entreprenörer vågar fortsätta satsa, riskera allt de äger och har för att leva sin dröm och driva sitt eller sina företag, anställa medarbetare, så behöver vi som lagstiftare och som beslutsfattare hela tiden vara på tå och lyhörda för hur vi kan förbättra villkoren för Sveriges företagare. Därför är den minskade tilltron till rättssystemets kvalitet, polisens pålitlighet och hur ingångna avtal upprätthålls rättsligt från företagarnas sida en oroande signal att ta på allvar. Det finns naturligtvis flera möjliga förklaringar till varför företagares tilltro till polisens pålitlighet försvagats. En är kanske att polisens kapacitet i någon mening tillfället gick ner i samband med den stora omorganisationen 2015 när de 21 polismyndigheterna och Rikspolisstyrelsen ombildades till en myndighet. En sån ombildning, det förstår vi, tar mycket tid och kraft och energi från en organisation, från dess chefer, ledare och medarbetare. En annan är naturligtvis brottslighetens förändrade karaktär och den våldsspiral och den utbredda gängbrottslighet som tyvärr drabbat Sverige de senaste åren och som utmanat svensk polis, brottsbekämpande myndigheter och oss lagstiftare på ett påtagligt sätt. Och det finns säkert fler förklaringar. Fru talman, när vi nu genom januariavtalet rustar svensk polis och andra brottsbekämpande insatser och stärker hela rättskedjan, så är det ju viktigt att allmänhetens och företagens tillgång till polisen i hela landet säkerställs. Jag ser en uppenbar risk för att den gängbrottslighet som framförallt förekommer i våra tre storstäder får mycket uppmärksamhet och resurser på bekostnad av andra delar av vårt land. När handlaren i Klimpfjäll tar inbrottstjuvar på bar gärning i butiken och får beskedet av polisen att den inte kan komma, skadas förtroendet för polisen och hela rättskedjan. Inte bara hos handlaren i Klimpfjäll, utan för många av oss. Det skapar en krypande känsla av otrygghet. Vi vet inte om polisen kommer när vi råkar ut för brott. Det är den typen av erfarenheter och händelser som gör att hederliga medborgare börjar ifrågasätta samhällskontraktet. Om jag inte kan få en grundläggande trygghet när jag behöver den, om jag inte får hjälp av polisen när jag drabbas av brott, om jag slutar att polisanmäla snatterier och stölder i min butik för jag vet att det inte är någon idé, de kommer ändå bli direkt avskrivna, så börjar samhällskontraktet att naggas i kanten. Jag vill därför be näringsministern utveckla sin syn just på äganderätten, näringsfriheten, betydelsen av en stark marknadsekonomi. Delar näringsministern min bild att det här behöver stärkas? Tack så mycket. Och då går ordet till Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Det finns munskydd även där. Tack för ordet, fru talman. Och jag gav mig in i den här debatten för jag reagerade just på statsrådets redovisning när det gäller polisanställda. Jag kan först säga till talmannen här att på plats 96 så fungerar inte kortläsaren. Det skriker. Tack för det. Jo, i redovisningen här till Linda Modig så tog statsrådet upp utvecklingen av polisens verksamhet, och det sker en utveckling, men den är för långsam och det är otillräckligt.
Vi behöver ha fler poliser ute. Och i förra veckan så var ju rikspolischefen i en artikel där han bad om att man skulle utöka polisen ytterligare för man skulle kunna täcka upp större delar av landet. Jag kommer ju från åkerinäringen och åkerinäringen är ju hårt ansatt när det gäller de här kriminella nätverken. Man skär diesel, man plockar fordonsdelar, man ser åkeriernas bilar som reservdelsförråd. Så man går dit och skruvar av däck, bromsok, strålkastare, dörrar, fordonspaneler. Man skär gods som är i bilarna. Ibland tar man hela fordonet. Och för den enskilde företagaren är ju det här katastrofalt. För det sätter ju käppar i hjulet och svårt att bedriva verksamheten. Man får enorma försäkringskostnader som är kopplat till detta. Och det är ju många som helt enkelt kastar in handduken. Man orkar inte fortsätta. Man ringer till polisen och man gör anmälan om de stölder och de tillgrepp som har varit. Men de hinner knappt lägga på luren så kommer det ett mejl att ärendet är nedlagt. Och det skapar inte ett förtroende för rättsstatens möjlighet att komma åt de som ägnar sig åt brott. Däremot är ju staten snar i åtgärder gentemot åkerier om man glömmer att trycka på en knapp i färdskrivaren och sånt här. Så det blir en sagolik obalans i det man utsätts för, men samtidigt då svaret som kommer ifrån myndigheterna. Här måste det till en annan tingens ordning för att skapa ett större förtroende. Linda tog upp Klimpfjäll, handlaren uppe i Norrland. Jag själv har mina rötter där uppe och jag vet om hur besvärligt det är när man utsätts för brott. Men vi behöver inte åka så långt. Det räcker med att åka till en liten ort som heter Bäckhammar i Värmland. Den ligger i gränsområdet mellan Skaraborg och Värmland. Det är en företagare som kämpar hårt emot de kriminella som går in och skär i affären. Precis som bara de går in och handlar men de betalar inte i princip. Och man har gång på gång försökt att få hjälp och stöd från myndigheten. Men samhället förmår inte att komma åt de här som begår de här allvarliga brotten. Det har gått så långt så att personalen i den här butiken känner sig otrygg att gå till jobbet. Och det är ju för Bäckhammars del, det lilla samhället, så är det ju en katastrof när den lokala handeln lägger ner. För då måste man ju åka till Kristinehamn för att handla. Och det gör ju det att företagare, handlare, vad det nu kan vara, de flyr landsbygden för det går inte att bedriva verksamhet. För det finns inte hjälp och stöd från polismyndigheten. Så därför reagerar jag nästan med ryggraden när statsrådet redovisar utvecklingen av polisen. Det sker en utveckling. Det gör det, men den är inte tillräcklig. Och de här 5000 personerna, polisanställda, det är ju, merparten är ju civilanställda. Det är inte fel, för då kan man frigöra polisiära resurser utåt. Men man kan öka den andelen med civilanställda, så kan man frigöra ytterligare poliser. Tack. Tack så mycket. Näringsminister Ibrahim Baylan, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Och tack också för en bra och viktig diskussion, ska jag säga, Linda Modig. Thomas Morell. Det är klart att man tittar ut över världen och det görs ett stort antal utvärderingar. Både företagsklimatet, graden av marknadsekonomi, investeringsklimat med mera. Så hävdar sig ju Sverige nästan alla dessa undersökningar väl. Men det är precis som Linda Modi säger. Det är absolut inget skäl för att luta sig tillbaka. Tvärtom. För ett litet konkurrensutsatt land som Sverige, där vi dessutom bygger en stor del av vår välfärd och trygghet på utrikeshandel och investeringar. Att Sverige är attraktivt som ett investeringsland. Så det är klart att då finns det ju ingen anledning att luta sig tillbaka bara därför att det kommer en mätning eller två mätningar. Det är i vårt fall ganska många mätningar som visar på att vi har ett gott investeringsklimat och ett bra företagsklimat. Så mot den bakgrund, och dessutom kan man addera att också brottsligheten är ju dynamisk tyvärr. Även den förändras ju. Vi är ju precis som Linda Modig sa, hade ju fram till 2017 en ganska besvärlig situation när det gällde polisen. En del handlade säkert om organisationen, en del handlade säkert också om att det inte fanns tillräckligt med poliser. Både en frustration hos polisen att inte kunna göra de här insatserna, men också befolkningen och inte minst företagarnas syn på att man inte riktigt
möts upp när man känner en oro eller för den delen drabbas av brott. Det är mot den bakgrunden som vi tillsammans, Linda Modig, har byggt upp och kommer fortsätta bygga på den svenska polisen. Och ja, det är ju så, Thomas Morell, att vi pratar ju fakta. Fakta är att det blir fler poliser. Fakta är att det blir fler polisanställda. Och det är klart att det där hänger också ihop. Det är klart att man, om man kan underlätta och ta bort byråkrati från poliser genom att till exempel ha civilanställda, så frigör man ju också polistid till att kunna vara ute. Men det är inte tillräckligt. Det är mot den bakgrunden vi kommer fortsätta jobba på. Ja, det är ju så att polisen har velat ha resurser under hela den här perioden. Det har sällan varit så, Thomas Morell, att en myndighet har fått mer resurser av en regering än vad man har begärt. Men så har det faktiskt varit fallet med polisen tidigare. Som sagt, fru talman, det finns en hel del att göra och vi jobbar på. Både när det gäller förstärkning av polisen så att vi ökar pålitligheten. Där ser vi ju sedan 2017 att allmänhetens förtroende för polisen ökar. Det är bra, det är inte tillräckligt dock. Jag skulle tro att det är ungefär på samma sätt också hos företagarna. Vi måste också utveckla de andra delarna av rättskedjan. Satsningarna på åklagarna som vi gör tillsammans på kriminalvård med mera behövs ju också. Vi kommer också, fru talman, behöver också utbilda polisen till att ta sig an det som nu också växer. Och där jag tror tyvärr att mörkertalet är väldigt stort. Nämligen när vårt samhälle nu genomgår en strukturförändring med en högre grad digitalisering. Och där våra företag, de svenska företagen, både innovativa, villiga och genomför ganska stora förändringar. Där man digitaliserar verksamheten så växer ju också möjligheterna för dem som vill ägna sig åt brott via internet till exempel eller via datorer. Här har vi ju tyvärr både på lagstiftningssidan och för den delen när det gäller brottsbekämpande har ju teknikutvecklingen gått snabbare än vad våra myndigheter eller för den delen av lagar och förordningar har gjort. Där jobbar vi på och vi kommer behöva fortsätta jobba på därför att jag tror att det här är ett av de stora områden där vi har all anledning att göra vårt yttersta tillsammans med näringslivet för att bekämpa brotten. Tack så mycket. Linda Modig, Centerpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, statsrådet. Jag välkomnar verkligen den beslutsamhet som näringsministern visar i att täta revorna i samhällskontraktet. Vi får aldrig förlora medborgarnas förtroende för vår förmåga att slå tillbaka mot brottsligheten. Vi behöver istället tvärtom försäkra medborgarna och Sveriges företagare rent av säkerställa att polisen, att rättssamhället finns där så snart tryggheten hotas. Oavsett om det är i Botkyrka, Vårby eller Malmö eller i Boden, Vilhelmina eller Malmberget. Digitaliseringens möjligheter är fantastiska, men precis som näringsministern noterar så är det också bekymmersamt. Redan idag så vet vi att många företagare drabbas av bedrägerier, nätbedrägerier, det ökar. Cyberangrepp av olika slag drabbar såväl offentlig sektor som företagarna. Och här behöver mer göras. Här ser vi mycket fram emot centret för hybridhot. I Norrbotten är det nu kanske den bästa tiden på året med vårvintern. Idag rapporteras att skoterförsäljningen ökar. Men tyvärr innebär det också att många näringsidkare och privatpersoner drabbas av skoterstölder. Här i Mälardalen och södra Sverige så vet man att i maj, juni när man börjar lägga ut båtarna vid bryggorna igen så ökar de stölderna. Och det är precis den här typen av brottslighet som också måste bekämpas. Det är därför att staten måste finnas precis där brottsligheten slår till. Det finns en fråga i interpellationen, fru talman, som jag menar att näringsministern inte riktigt nämnvärt besvarar. Och det handlar om huruvida regeringen ser behov av att ytterligare insatser för att stärka förutsättningarna för att Sverige ska ha en stark marknadsekonomi. En stark marknadsekonomi består ju såklart av flera viktiga delar. Det handlar om marknadsekonomins funktionssätt, att ingångna avtal hedras, att det finns en tillit mellan ingående parter, att man levererar det man lovar. Det handlar också om egendomsskyddet och näringsfriheten som jag nämnde förut. Den grundlagsskyddade privata äganderätten, den är av fundamental betydelse för både vår demokrati och vår ekonomi. Äganderätten är också en förutsättning för ekonomisk utveckling och marknadsekonomi och för en långsiktig och hållbar utveckling. Den är också av synnerlig betydelse för de gröna näringarna som i sin tur är centrala för svensk ekonomi. En stark inhemsk produktion av såväl mat som skogsråvaror behöver öka för att minska den nationella sårbarheten i kristider.
Det är något som Centerpartiet har tyckt och drivit i alla tider, men som nu fler under coronakrisen äntligen verkar ha kommit till insikt om. För att en sån utveckling ska kunna bedrivas på ett hållbart sätt så är egendomsskyddet avgörande. Under senare år så har tyvärr äganderätten allt för ofta blivit kraftigt kringskuren i naturvårdssammanhang, trots den självklara utgångspunkten om rätten att få bruka sin egen mark. Områden med höga naturvärden har slentrianmässigt undantagits från aktivt skogsbruk och flertalet skogsägare har på så sätt fått sin äganderätt avsevärt inskränkt när större och större områden pekas ut som bevarande värda utan att markägarna haft rätt till ersättning. Ett beslut om bevarande status leder därmed både till ekonomiska förluster och begränsat inflytande över egendomen. Centerpartiet har länge drivit frågan om att stärka äganderätten, inte minst vad gäller de gröna näringarna, och varit avgörande för att såväl skogsutredningen som artskyddsutredningen nu kommit till stånd. I ljuset av det här så är det positivt att domstolen i ett flertal vägledande rättsfall under senare år bekräftat äganderättens grundläggande och starka ställning i svensk rättsordning. Jag vill därför återkomma och be näringsministern utveckla sin syn på dessa grundläggande rättigheter som äganderätten och näringsfriheten och betydelsen för en stark marknadsekonomi. Delar näringsministern min och Centerpartiets syn på att äganderätten behöver stärkas? Tack, fru talman. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Tack för svaret, statsrådet. Det är viktigt, precis som det har sagts tidigare i den här debatten, att samhället står starkt i kampen mot de kriminella. För tappar man tilltron till rättsstatens förmåga att lagföra den som begår brott så är vi illa ute. Och även om företagsklimatet är bra i Sverige, för det vill jag nog påstå att det är i det stora hela, så tär det ändå på de företagare som utsätts för de kriminellas framfart. Och när man inte får det stöd och uppbackning från myndigheterna som krävs, så kommer man ju att tappa viljan och förmågan att driva sitt företag vidare. Jag kommer ju från åkerinäringen och det har vi diskuterat åtskilliga gånger. Och där pratar man ju ofta med företagare. Då är man verkligen nära den lilla företagaren, för det är oftast en eller tvåvis åkare det är frågan om. Och där de beskriver hur jobbigt det är när man inte får stöttning från samhället, när man är utsatt för brottslig verksamhet. Och man överväger helt enkelt att lägga ner sin verksamhet, vilket då får konsekvenser naturligtvis för hela samhället. För tröttnar företagarna och man inte känner, så att säga, förtroende för rättsstaten, så får det konsekvenser. Och jag välkomnar ju att regeringen satsar på polisen. Det är bra, men det är inte tillräckligt. De kriminella har en betydligt snabbare rekryteringsväg än vad svenska staten har. Och här gäller det att öka takten och få ut fler som jobbar aktivt ute på fältet och verkligen sätter hårt mot hårt emot de kriminella, så vi stöttar företagarna i det här landet. Tack. Tack så mycket. Och då var det näringsminister Ibrahim Baylan, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det är ju så, Linda Modig, att vi har en stark marknadsekonomi i vårt land. Vi har det därför att just den typen av modell som Sverige har och har haft med öppenhet, starka regelverk, stark tilltro till det gemensamma, inte minst, har ju gjort att företagsklimatet och inte minst investeringsklimatet ses ju internationellt som väldigt gott. Och där inbegrips ju naturligtvis också äganderätten, att man inte från en dag till en annan, som i många andra länder, kan bli av med sitt företag eller för den delen sin egendom. Innebär det då att vi kan där och slå oss till ro? Nej, det gör det förstås inte. Måste ju fortsätta jobba på. Och det finns ett antal saker som vi både genomfört. Förstärkning av rättsväsendet är en, regelverken, lagstiftningsskärpningar. Bara rätt nyligen så på regeringens uppdrag har vi dessutom en ny konkurrenslagstiftning som just ska stävja den typen av bedrägerier eller
konkurrensbrott som ju vi vet är ett stort problem i många länder där det inte fungerar, inte minst för hur marknaden fungerar. När det gäller äganderätten är dessutom när det är de gröna näringarna, vet ju Lina Modig mycket väl att det är också en del av januariavtalet och en förstärkning av den. Samtidigt som ju också Linda Modig vet, jag är en klok person, vet ju att det är ju så. När vi pratar om många av våra basnäringar så är det ett regelverk som ju ofta balanserar olika intressen mot varandra. Så vill vi också ha det. Ta en annan lagstiftning som ju ganska nyligen regeringen beslutat se över, minerallagstiftningen. Där vi ju vet att det finns både fastighetsägarintressen. Vi har samtidigt ett intresse av att öka produktionen av innovationskritiska mineraler och metaller för att kunna ställa om vårt samhälle, elektrifiera våra samhällen, se till att bli av med det klimatproblem vi har skapat. Samtidigt har vi också intresse för ursprungsbefolkning, vi har också intressen för miljöintressen med mera. Och allt där ska ju ändå balanseras och göras på ett bra sätt. Vilket ju innebär att man ständigt måste jobba på med detta därför att verkligheten också förändras, fru talman. När det gäller vårt arbete med att stävja brottsligheten så är det ju precis som Lina Modig säger att vi har ju haft en och har stora bekymmer med organiserad gängbrottslighet i många av våra storstäder. Och vi har samtidigt, precis som Lina Modig också har vittnat om, en hel del både företag och medborgare i våra glesare områden som ju vittnat om att man känner sig övergiven. Allt detta måste vi hantera, för det hänger ju i grund och botten också ihop, ska vi vara medvetna. Och då finns det ingen genväg, fru talman. Då måste vi ständigt se till att tillföra resurser, se till att det blir fler poliser. Att de polisen haffar också hamnar i rättsväsendet. Att man också kommer till ett åtal om det finns grund för detta. Och blir man dömd så måste man också naturligtvis ta konsekvenserna av detta. Parallellt med det här så jobbar vi både i Sverige och också internationellt med att stävja en del av de nya brotten som uppkommer. För det är klart att jag är tämligen säker på, tyvärr, att den nya typen av brottslighet som vi ser både mot immaterialrätten men också naturligtvis de möjligheter som den digitala tekniken både ger och gör att vi idag har ett stort mörkertal, och det där måste vi fortsätta att bekämpa. Därför att jag tror att det är förödande för ett land som vill vara i täten och som vill ta del av digitaliseringsfrukter såväl på marknaden som för människor i allmänhet. Tack fru talman. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Linda Modig, Centerpartiet. Varsågod. Tack fru talman. Det är ju så att vi har en stark rättsordning, och inte minst när det kommer till den lagstiftning som rör hur vi prövar miljöfarlig verksamhet, som just till exempel gruvnäring eller annan verksamhet som i anspråk tar mark. Jag skulle vilja påstå att den lagstiftningen, den är rigorös. Vi har världens hårdaste miljölagstiftning, skulle jag vilja påstå. Det som är bekymret är ju att den utmanas av en galopperande rättslig utveckling på EU-området. Den tillämpning vi har sett på senare år av vattendomen till exempel, vattenlagstiftningen på EU-området. Den tillämpning vi har sett av Natura 2000-lagstiftningen på EU-området. Den inger oro för hur ett land som är så rikt på yta överhuvudtaget ska kunna i anspråk ta och exploatera verksamheter framgent. Vi har en stark marknadsekonomi, vi har en stark rättsordning där vi just har förmåga att balansera olika intressen, att göra politiskt sammanvägda bedömningar. Men ändå, fru talman och herr näringsminister, så är det ju inte bara på det här indexet som Sverige rasar. Sverige rasar också på Fraser-institutets ranking, tyvärr när det gäller policyindexet. Fraser-institutet är ett kanadensiskt think tank, en tankesmedja. Och det är just på parametrarna rättssäkerhet och tidseffektivitet, alltså en grundläggande rättssäkerhetsfråga som möjligheten att bedöma tidsåtgången för processer, kunna bedöma när man får sitt ärende avklarat. Det är där som Sverige nu minskar. Och här är det angeläget att regeringen snarast tar krafttag för att avgöra ärendena som är viktiga för gruvverksamheten. Ett annat viktigt område som ligger Centerpartiet varmt om hjärtat är ju arbetet i januariavtalet kring regelförenkling. Och där är vi väldigt glada över att förenklingsresan nu kommer igång. Så jag vill gärna att näringsministern utvecklar just de här båda sistnämnda delarna. Hur kan vi fortsätta att förbättra företagens tilltro till rättsstaten? Tack fru talman. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för näringsminister Ibrahim Baylan, Socialdemokraterna. Varsågod.
Tack, fru talman. Ja, Linda Modig har helt rätt. Vi har hårda krav. Och det ska vi också ha. Jag tror vi alla i grund och botten är stolta över att när vi bedriver verksamhet, oavsett om det är i skogen eller för den delen i mineral, alltså gruvor med mera, att vi har hårda krav, att vi inte i likhet med många andra länder som vi har sett, där man behöver läsa om förgiftade floder eller vatten eller för den delen barnarbete och annat elände som vi tyvärr ser, inte minst när det gäller utvinning av innovationskritiska mineraler och metaller, som vi behövs till exempel för solceller, batterier, vindkraft med mera, allt det där vi behöver. Så ja, vi har hårda, jag uppfattar också, och jag är väldigt stolt över att vi har också företag som inte har något emot detta. Utan tvärtom, ser det som en väldigt viktig del av sin konkurrenskraft. Att man också stolt kan stå upp för att det man gör inte i onödan förstör miljö och klimat. Eller för den delen förstör människor. Så mot den bakgrunden tror jag att vi är överens om att vi ska ha det. Jag vet att vi är det mellan Centerpartiet och regeringen. Men vi är också överens om att vi inte i onödan ska ha byråkrati. Eller för den delen att de processer som vi idag använder har blivit alldeles för oförutsägbara för den näring som ju i grund och botten inte har något emot själva kraven, men just processen i sig. Det är mot den bakgrunden vi tittar över hela detta, och jag är också väldigt glad över att vi nu också tittar över såväl minerallagen, Linda Modig, men också de tillämpliga delar av miljöbalken som också kan komma in här, och andra regelverk, så att vi får en större förutsägbarhet och därmed också både kan se till att vi är ett land som på ett hållbart sätt hjälper till i den nödvändiga klimatomställningen och samtidigt skapar ny tillväxt i vårt land och nya gröna jobb som är till glädje för hela landet. Tack. Tack så mycket. Och debatten med anledning av interpellation 396, företagens tilltro till rättsstaten, av Hannes Hervieu var det.